Hejsan, Tobbe här. Tänkte börja lite annorlunda idag. Jag kom faktiskt att tänka på en liten rolig anekdot. Det fanns en motortidning som hette Allt om MC för många herrans år sedan. Angående en del av inläggen som jag fått. Så var det en krönikör som skrev en krönika om en kille som han kallade för grabben med motorörat. Och det var en kille som körde motorcykel, ett race, som hade otroligt dålig koll på det här med koppling och gas, och det lät någonting fruktansvärt i alla fall. Och jag känner igen mig lite grann i det. Det är jag som är grabben med dålig koll på knapparna. Jag som brukar spela in så många inlägg och tycker det är lite kul faktiskt. Jag sitter och småleerat om kommentarerna. Så fler sådana. Det gillar jag. Jo, tänkte börja lite annorlunda. Om vi tittar på Nasdaq, som ju är den teknikintensiva börsen. Det är ju oftast i Nasdaq vi kan se inom citationstecken bubbelvarningar, och ni kommer säkert ihåg i alla fall en del som var med på den tiden, att strax innan 2000 då, när den här stora IT-boomen var, då började man prata om inga normala analysmetoder fungerar ju längre, för att alla P-tal och allt annat, det var fullständigt, det stämde liksom inte. Då började man prata om den nya tidens ekonomi, och de här bolagen kunde ju inte värderas på samma sätt som vanliga bolag, och så vidare och så vidare och så vidare. Aktiestinsen sa en ganska rolig kommentar när jag pratade med honom i sommar. Så sa han så här, att är det där med IT, och jag har ingen datamaskin och sådär, sa han, och IT har jag aldrig förstått mig på, och jag visste inte vad det var för bolag, men mitt sätt att spekulera i IT-branschen på den tiden, det var att han tänkte så här, ja, de bolagen ska jag ha någonstans att bo, så när alla andra spekulerade i IT så spekulerade han i fastigheter istället. Och det blev ju ganska bra för honom. Här pratade man alltså om den nya tidens ekonomi, och vi hade otroliga uppgångar då, branta. Och sen kom ju kraschen då, brutalt uppvaknande. Sen om vi förflyttar oss fram till 2007, när vi hade den här fantastiska uppgångsfasen då. Nu var ju inte den lika tillnärmelsevis som år 2000, men den räckte ju till mer än väl, om man säger så, inom citationstecken. Och här kommer ni kanske ihåg hur Google såg ut på den tiden. Det var alltså, man pratade om nya värderingar och nya ja, fantastiska nivåer. Det var otroligt intressant att höra. Och om ni tittar på den utvecklingen som vi har på Nasdaq nu, så är den ju i princip parabolisk även den. Och jag gjorde ett webbinarium igår. Jag ska bara visa snabbt. Jo, så om vi tittar på Nasdaq då, 93 till 2004, om vi tittar på 93 till 2004, så såg Nasdaq ut så här i samband med IT-bubblan då. Och tittar vi på hur den såg ut i samband med senaste finanskrisen, så hade vi den här utvecklingen då. Och om vi då backar tillbaka och tittar här hur en sån aktie som Google såg ut då, så var det närmast, i det närmaste parabolisk, och drog en stor del av Nasdaq. Och tittar vi nu hur Apple ser ut, så passerade ju Apple $500 här nu i veckan. Och nu pratar man ganska snabbt om att ja, nu är det 750 eller $1000 som gäller inom kort. Och när det börjar bli såna här liksom, att man hissar upp någonting med 50% liksom, värderingen så bara smack, utan att egentligen har hänt någonting, så bara flyttar man upp värderingen när man liksom inte fattar vad som händer med 50%, då är det liksom, då börjar man tappa fotfästet, som jag ser det i alla fall. Och det kan vara helt åt helsike, det kanske inte alls är bubbelvarning. Men likadant om det är på bostadspriserna i Stockholm. Nu börjar mäklarna prata om, för att locka dit köpare, att priserna ska upp på ungefär 250%. Vadå 250%? 11 miljoner för 50 kvadratmeter boyta där. Det är ju fullständigt knäppt, som jag ser det i alla fall. Men som sagt, jag har haft fel förr och får säkert fel denna gången också. Men vi är alltså uppe på nivåer nu som var på hösten år 2000.
mycket anabola pengar som har pumpats in i marknaden som håller den vid liv. Jag är inte alls säker på att det här bara fortsätter som vissa andra. Däremot så ska man ju då inte naturligtvis börja navigera för nedgång innan vi har signaler om nedgång, för det har vi ju inte riktigt ännu. Men däremot så befinner vi oss på höga nivåer och just nu så konsoliderar marknaden för att medelvärdena ska hinna ikapp då. Det finns som sagt inga riktiga konkreta säljsignaler, men när de kommer så kan det gå snabbt ner. Får vi då istället ett utbrott upp över den här nivån vid 13,56 då är det intressant att se om köparna har ork och kraft att ta sig an nästa uppgångsfas då. Eller om den blir ytterligare mer avslagen än vad den är som vi har nu då. För nu har vi ju, redan nu har vi divergenser, vilket innebär att hastigheten i uppgången är inte lika kraftig som den har varit. Om vi då tittar på OMX. Och sen som sagt, det här är ju bara återigen mitt sätt att se det, som jag ju tjatar om varje morgon, och jag vet att ni tycker jag är så himla tjatig, men det gör ingenting, för att det här är bara mitt sätt att se det. Om vi tittar på, om ni undrar vad som brusar bakom den, så är det, för det är ganska kallt och mycket kyla, så att det är därför jag har en värmefläkt på, det är därför. Och om vi tittar på gårdagens uppgång då, så var ju den uppe och tog ut den här 1085-nivån väldigt marginellt, men dock vid lunch. Och sen förde indexet tillbaks, men stängde ändå ganska starkt. Stängde trots allt på den högsta stängningsnivån hittills i år då. Och det kan man ju tycka är positivt. Och det är det ju också naturligtvis. Men jag kräver ju, enligt mitt sätt att analysera, så kräver jag att jag ska få en stängning som är högre än den här nivån för att bekräfta ett utbrott. Så är det så att vi ska bekräfta det här, den här nivån då, så krävs det att vi får en stängning idag torsdag som är, alltså är högre än 1082,70 som var gårdagens stängning då. Annars har vi inte bekräftat utbrottet. Jag tror dock att det mesta talar för, dels så har vi en fallande euro. Oron är definitivt inte slut i Grekland, och det är sista ordet inte sagt kring Grekland. Och även om de får stödpengar så är ju, har de ju visat med all önskvärd otydlighet hur väl de kan följa de åtstramningsförsök som de gör och så då. Jag menar, det, ju mer de stramar åt och ju mer de sänker kostnaderna, ju sämre tillväxt får de. Och vad ska hjälpa landet ur krisen om de inte har någon tillväxt? Så det är lite råttan på repet, moment 22 där nere för tillfället då. Rätt eller fel, det har jag inte, jo, det har jag säkert sagt någon gång vad jag tycker är rätt och fel, men oavsett så är det ja, det är en extremt svår extremt svår sits. Så jag tror att den här motståndsnivån här uppe kommer faktiskt att hålla. Sen är det frågan om hur långt ner vi ska då. Vi har en viktig nivå här nere vid 1070-1074. Det ska bli väldigt spännande att se om den håller, eller om vi ska ner längre ner i den här kanalen, kanske ner och testa av 1058 igen som är stödnivån då. Och den stödnivån sammanfaller ju ungefär, 20 dagars medelvärde kommer ju hinna ikapp den här stödnivån idag. Den stiger ju ungefär med två punkter per dag. Så att vi har en kritisk, spännande och intressant stödnivå här som kanske testas av snart då. Och om då köparna kommer tillbaks så är det ju väldigt positivt, tyder på bra styrka. Och då ska vi ju hänga på när vi får tecken på en vändning kring MA20. Då hänger vi på den. Å andra sidan så ska vi vara beredda på kanske att skala ut en liten del av våra långa positioner när den här nivån punkteras. Och sen så skalar vi ut i takt med att olika stödnivåer punkteras. Oj, vad jag blev långrandig kände jag där. Men jag måste ändå ta och titta på VIX, alltså det här implicita volatilitetsindexet som tittar på put och call. Helt enkelt hur placerarkollektivet hedgar sig. Den steg igår, VIXen, med 8,2% till 21 och utmanar återigen 50 dagars medelvärde. Vi har alltså nu fått ett bekräftat utbrott från den här, det har ni säkert, ni som har lyssnat och orkar lyssna på mina analyser på morgonen, har säkert hört att jag pratat om att vi skulle få ett utbrott som förmodligen kommer att ske uppåt från den här fallande kilen.
Nu har vi fått ett utbrott därifrån och nu testar vi av. Gick väldigt snabbt upp till 50 dagars medelvärde. Tar vi oss förbi den här nivån så är det intressant att se hur utvecklingen blir kring 24-26 här uppe då. Och vid 26 så möter primärtrenden upp. Och vid 30 så kommer oron för en kraftig börsnedgång att tillta. Så det är ett väldigt spännande läge. Och när VIX stiger så faller börserna. Jag tror det är goda förutsättningar, om man nu tycker att det är goda förutsättningar. Det är goda förutsättningar för att vi ska få en nedgång på de amerikanska börserna. Och det kommer ju obönhörligen att dra med sig de europeiska börserna. Absolut. Vi ska se här på terminen, den amerikanska standard på terminen. Så ser vi att den pekar neråt. Den noteras just nu 0,56 procent under den nivån som vi hade vid stängningen igår klockan 10 då på Standard & Poor. Och den här linjen som jag har dragit ut här då, som jag visar ju då Stockholms stängningen. När Stockholmsbörsen stängde igår så låg alltså det här indexet då, eller den här terminen, vid 13,50 och 75. Och vi ser att riktningen är ju helt klart neråt på den här då. Vi har så fallande börser i Asien. Och vi kan titta på dem lite snabbt om ni vill det. Det är rätt så bra när man ställer en fråga så om ni vill det. Och sen väntar man inte på svaret utan man bara gör som man vill i alla fall. Titta på dollarn här. Det är ju, vi ser ju att euron faller för tillfället. Och dollarn stiger och har tagit sig förbi den här kritiska motståndsnivån som vi hade här borta vid 6,70 innan. Då det ser att det stiger ganska kraftigt för tillfället och det gör att vi kan förvänta oss en börsnedgång när börserna öppnar i Europa. Om vi tittar i Asien så ser vi att Nikkei faller 0,2. Inte speciellt mycket faktiskt. Men den som jag tittar som liknar den svenska börsen, rörelserna i alla fall bäst. Det är ju australiska All Ordinaries. Den ligger 1,6 ner för tillfället och Taiwan 1,3. Så vi kan förvänta oss ett litet nedställ när börserna öppnar. Tiden går fort när man har kul. Nu ska vi se här vad som händer idag. Det händer en hel del tror jag. Vi ska se här. PM. Torsdag har vi där. Så fortfarande är det ju en hel del rapporter som kommer idag. Jag ska se, jag har inte hunnit gå igenom det här innan. Tja, inget ABB naturligtvis. Är väl det enda som är speciellt intressant. Så tittar vi på ABB så kan vi konstatera att orderingången har stigit 6% i Kina och det ser väl ut som det här är ganska, ja, det är blandat lite. Sen kan man inte riktigt lita på rubrikerna i en del av de här tidningarna. Det kan mycket, mycket väl vara att man skriver tvärtom för att man ska lockas in och läsa dem så att de får klick på sina sidor och därmed intäkter. Speciellt vissa ni som har varit på min kurs vet vilka jag menar. Om vi då istället tar en titt på vad som händer idag så kan vi se här att det kommer del statistik. Viktigast idag är helt klart nytillkomna ansökningar om arbetslöshetsersättning för sista veckan kommer klockan 2:30. Det är absolut det viktigaste sen av Philadelphia Fed klockan 4. Men 14:30 är helt klart den viktigaste siffran som jag ser det. Tittar vi på, bara snabbt slå en flukt på här så ser vi att det är lite rött och VIX är blått. Så terminerna, det mesta pekar neråt. Dollarn stärks och euron försvagas för tillfället. Den är nere på 1,3005 mot dollarn så den faller. Men den har inte fallit så mycket idag. Det mesta skedde igår kväll. Nu ska vi se här. Jag tittade på ett par aktier i morse som jag fick förfrågan på. Det är inte alltid tyvärr, jag ber om ursäkt för det. Jag hinner inte titta på allting som jag får väldigt mycket förfrågningar för tillfället. Jag försöker hinna med det mesta och svara på det mesta. En del mejlar jag, men allting hinner jag tyvärr inte. Jag fick bland annat en förfrågan om Lumi. Lumi är ju en av mina favoritpapper i samband med börsuppgångar.
när jag spekulerar på längre sikt då. Just nu så jag rekommenderade ju här borta, som ni kommer ihåg i mitten av november, så rekommenderade jag att ta det lugnt med Lumi till man hade passerat 29-30 kronor här då, den här nivån här uppe. Och det var ju lite skvalpigt fram till dess, och sen när vi tog ut den nivån så steg det ganska snabbt till 30, strax över 36 kronor. Så det var ju en bra rek om man nu inte drömde om att träffa botten. Men stort samma. Om vi tittar på vad som har hänt sen dess så kan vi se att aktien har bildat en stigande stödlinje här som förbinder bottnarna från mitten på december och slutet på december då. De här formationerna gillar jag när vi får reversalformationer, alltså ner mot i detta fallet 20 dagars medelvärde eller den här stigande stödlinjen. Och då tycker jag, man har ju naturligtvis olika sätt att se på det här, men jag tittar så här. Jag har ju någonting som jag kallar för 3-5 tick då, varav 3 ticket är min absoluta favorit. Jag skriver om allt det där i min nya bok som ni ju måste köpa, så enkelt är det. Om candlestick, och där går jag igenom de här formationerna. Men jag kan väldigt, väldigt snabbt dra ungefär hur de funkar då. Om man har låga värden som vi har här då på i detta fallet titta på fast stochastic då. Om vi har låga värden och samtidigt har haft reverserande kursstaplar, alltså den medellånga trenden är uppåt och så får vi kursstaplar som går i motsatt riktning, alltså vi kommer till en gyttjepöl och så tar det stopp och så ska vi hämta andan och samla ny kraft innan vi åker uppåt igen. Då tittar man på den sista reverserande kursstapeln, eftersom det är ju där vi är just nu då. För att vi ska kunna ta positionen den här så ska antingen den här stigande, förlåt, fallande motståndslinjen tas ut. Eller om man vill gå aggressivt så tar man position när i detta fallet om idag torsdag 33.55 passeras med en grön kursstapel med en del fylld färg. Det räcker alltså inte med en doji. Utan det ska vara en fylld kursstapel som visar att det är köparna som har tagit över sentimentet då. Det är köparna som leder matchen och dominerar. Då vill vi ju befinna oss i det vinnande laget bland köparna. Vi gillar ju inte oavgjorda matcher, utan vi ska ha köparna ska dominera. Och så ska de ta ut den nivån och så ska det vara en grön kursstapel. Då tar vi position redan här vid 33.55 och placerar stoppen här vid 32.50. Är det så att det visar sig att det inte sker utan kursen faller ner, ja då är det ett nytt scenario. Men då vill vi ju helst ha låga värden på fast stochastic, och sen ska vi helst ha en stödnivå som vi tar fart vid. Annars så blir det inte riktigt lika bra förutsättningar. Har vi inte någon riktigt logisk stödnivå här som det tar fart vid, så blir det oftast inte samma resor som det blir när det tar fart ifrån en stödnivå då. Och nästa som vi har då, det är ju 50 dagars medelvärde här neråt 30 och 50, så då tycker jag man ska vänta. Men sen är det ju så att nästa onsdag, nu ser vi inte det här, men nästa onsdag tror jag det är, så kommer bolaget med sitt årsbokslut, och fram till det så tycker jag då är det bättre antingen att vara väldigt, väldigt kortsiktig, men sitter man inte i position så ser jag inte någon mening med att gå in i Lumi innan dess, som jag ser det. Det är ingen som vet hur marknaden tolkar det de säger. Jag tittade på SSAB, för det fick också en förfrågan om. Och den har jag för aldrig fram när jag vill få fram den snabbt och snyggt. Så. Tittar på SSAB så kommer ni ihåg att jag pratade om för några veckor sedan. Eller om det var i denna veckan, början på veckan. Att vi hade den här inverterade triangeln. Och jag sa ju det att om aktien etablerade sig på den nedre delen av den här inverterade triangeln, så kunde vi förvänta oss ett utbrott på nedsidan. Och skulle den etablera sig här uppe så kan vi förvänta oss ett utbrott uppåt. Och det var väl, jag kommer inte ihåg om det var här eller här jag analyserade den. Men i vilket fall som helst. Så fick vi ett utbrott neråt, ner till den här stigande stödlinjen som vi har här, den här gröna sträckade linjen som sammanfaller ungefär med 50 dagars medelvärde. Och igår fick vi en bullish harami-formation. Nu ska man veta att en bullish harami-formation, som ni också kan läsa om i min nya bok, är otroligt tjatig, men någonting ska jag tjäna på att jag sitter och gör de här gratisanalyserna till er. Så i alla fall, den här bullish haramin, det är ju en formation med låg tillförlitlighet, vilket innebär att man bör kräva en bekräftelse, och den bekräftelsen är att vi får en stängning nu, helst idag, ovanför 69.20. Får vi inte det så är risken stor att den här haramin blir falsk. Och
Får vi då en stängd, då handlar man ju den positionen så här, då handlar man ju den här formationen så här, att man tar positionen när den passerar 69,20 idag. Och sen tittar man på den här Harami-linjen som vi just nu har på 67,60. Och den är en viktig stödnivå. Och där gör man så att om då indexet sen faller tillbaks ner under Marabouso-linjen så stänger man halva positionen. Och skulle det sen visa sig att även lägsta noteringen i den här formationen punkteras, så lägger man stoppen och stoppar ut sig helt och hållet när 65,85 passeras. Och sen väljer var och en hur man vill ta den positionen eller den eventuella signalen då. Om vi då tittar istället på en annan förfrågan som jag fått, det är på silverpriset. Om vi tittar på silver så hade vi ju en väldigt, det här är ju, var ju en i princip nästan en bubbelvarning. Vi hade ju återigen en sån här parabolisk uppgång, brutal uppgång, och sen så fick vi ett brutalt nedställ. Och sen har ju silvret legat i princip och konsoliderat här mellan 35 och 25 kan vi säga då. Och varit uppe och testat 200, alltså primärtrenden vid något tillfälle. Och nu sammanfaller primärtrenden med den här fallande motståndslinjen. Tar vi ut den här nivån, ja då ska vi börja leta efter nya köpsignaler. Fram till dess så skulle jag vilja parkera silvret på avbytarbänken. Det kan hända att vi får en uppstuds härifrån, men som sagt, vi måste bevaka ett utbrott från den här antingen ovanför primärtrenden eller ovanför den här fallande motståndslinjen. Risken är ganska stor för att vi får en nedgång. Vad som kan vara spännande, det är ju om det skulle visa sig att vi får en ny lite högre botten än vad vi hade här då, kanske här borta någonstans, då kan det ju hända att vi kan få en huvudskuldra, en inverterad huvudskuldraformation då, och då drar vi ut en nacklinje, och sen när vi får en uppgång som tar ut den här nacklinjen då, som förmodligen kommer sammanfalla med den här fallande motståndslinjen, ja då kan vi ta position för uppgång, och så har vi prismålet ungefär upp här någonstans, då vid 40-45. Det var allt jag hade för nu. Jag önskar er en fantastisk dag. Hej!